Hejsan, nu sitter jag och kurat ihop min ticket. Jag ska sova nu. Jag har min pyjamaströja på mig. Ja, pyjamas på mig. Jag önskade att mer kunde titta på mina videos. Ja, jag vill bara det. För jag har lagt upp väldigt många, men då står det inga visningar. Så om ni kan kommentera om vad jag skulle kunna göra bättre för videos. Och det är en grej också. En del de gör typ videos där, jättetråkiga videos. Ja, och då säger de att de får brev av fan. För det var en som de bara satt så här. Det var en som stod så här, bara gjorde något på datorn i typ 1 till 2 minuter. Man fick sitta så här. När händer det något bra? Så tänk efter. För ja, det är några jag känner faktiskt. Och då om ni ser det här, ja, jag kanske kommer gå fram till den personen och säga så här. För jag ser brevet om det där fanet som fick ett brev av. Ja. Så tänk efter innan ni lägger upp. Alltså inte vara dum. Ja, fast ja, jag säger bara som det är. Ja. Alltså, jag tror att Mrs. Bell, ja, Lisa, hon tror jag verkligen att hon har fått brev av. Och sånt. Det tror jag verkligen. Fast, ja. Jag tror att hon har fått. Fast av en del tror jag inte. När det är så tråkiga. Lisas videos är jättebra ju. Så jag kan förstå att hon får brev av vänner och så. Så det kan jag förstå. Ibland när jag pratar länge då blir min röst konstig. Alltså det blir typ såhär. Då pratar jag lite skånskt. Alltså illa va. Som en skånsk låt. Utan bara. Nej. Okej. Jag ser att ni tycker lite nice. Nu sitter jag i min säng. Ska sova. För vi ska på någon bilgrejen. Jag är jätte... Jag har också lagt ut en video. Jag kommer redigera den lite grann. Så. För nu vet jag hur man lägger in det. Men jag gör inget. Alltså. Men jag fattar inte hur de får så mycket. Alltså de så här, som säger att de får brev av fans. Jag fattar inte hur de får mycket brev och sånt. Fast de typ inte slipper. De slipper. Jag ska bara skriva en grej på datorn så tar det typ 2 minuter. Man får sitta på, nu tar det slut. Man får inte många tittare på det. Men, fast om ni tycker mina är tråkiga är det bara att säga till. Kan jag göra dem lite roligare. Men, älskar er, puss och kram. Tack för mig, hejdå! Oj då.